Hej Elis. Är du på plats? Okej, okay, ja men vad gött. Vi kommer lite sent. Men då är vi kanske där samtidigt. Ja. Ah, alltså, det var nog inte det mest populära samtalet när jag ringde Gillis och bara nah, nu, vi ska göra en turné. Det ska kosta 100 spänn. Han kom ju till mig och sa mera så här, det ska heta 100-lappen. Vad tror du, kan går det att göra? Ja, liksom så här, han försökte väl kanske inte liksom skjuta ner den fågeln direkt. Men Carl var positivare till det direkt i början, tror jag, än Gillis var. Det som fick mig att ta jobbet var när han började prata om turnén 100-lappen. Och det konceptet var någonting som jag bara så här, det är den sämsta idé jag någonsin hört rent ekonomiskt, så vi måste göra den. När min musik slog utanför reggae-scenen och jag på något sätt blev tagen ur det sammanhanget, så blev det på något sätt som att jag hade svårt att hitta någon botten att stå på, fast med benen. Och att ha det i sig som enda drivkraft, att ha nu en artist som ska göra låtar och på något sätt upprätthålla min status som artist. Det finns ingenting där för mig att hämta bränslemässigt. Jag finner ingen glädje eller kärlek i det. 100-lappen, det var också som att lägga en sten på marken som jag kunde ställa mig på, som sa tydligt att det här tycker jag, nu åker vi ut och spelar för att vi ska göra en grej som handlar om något annat än mig. Min naiva idé att bara, va, vi gör en turné med 100 spänn bara inträde, det kommer väl gå runt. Jag hade aldrig trott att det var så tajt att få det gå runt. Blev det att man brainstormade och tänkte liksom, okej, okay, han är ju en artist med väldigt mycket integritet, så att vi ska ju inte ta in massa kommersiella sponsorer och sälja ut hela grejen, utan att få det att hända med enkla medel. Det ska vara en sommarturné, då behöver man vara utomhus, det behöver finnas en scen, ett område att vara på. Då var liksom, då kom jag på den här idén med folkparker. Det här känns som att jag har förutsättningarna att bli så jävla nice. Hela det här är verkligen... Det känns som den bästa folkparken jag har varit i hittills, som ser mest speciell ut. Det är ändå mycket, mycket roligare att komma till ett sånt här ställe där man spelar på deras befintliga scen än att komma och banka upp en klassisk stor svart scen med rigg som egentligen ser likadan ut överallt. Jag förstod att folkparkernas ursprungliga idé är ju att föra samman folk. Precis på samma sätt, på ett sätt som tanken är med 100-lappen. Så då pratade jag med dem och de tyckte det var en helt fantastisk idé. Välkommen hit till Helsingborg. Så de gick in med ett litet bidrag, satte sin personal till förfogande och vi fick låna Folkets Parker i ett gäng städer. Och det var verkligen grundbulten i att vi kunde genomföra det. Det och att folk var såna eldsjälar runt omkring och kom och bara ställde upp och arbetade gratis. Och bara kom, ah, det hade aldrig gått liksom. Keyboard och se att den lirar. Jag kommer nämligen, och så kan vi få lite André Orgel. Ja, exakt. Om det går, alltså liksom om... Det kommer bli en jävla tempoökning på när beatet kommer in. Du vet, det är många som säger, gör det här för musiken bara. Men när du börjar komma upp på en nivå och du kan ta 500-600 kronor per biljett och du vet om det och du tjänar jättemycket pengar, då är det inte så lätt att kanske göra den grejen. Men för mig så är Kapten Röd verkligen the real deal när det säger jag vill göra det här, jag kommer tillbaka, jag har haft en paus i många år, jag kommer tillbaka och jag vill att alla från alla samhällsklasser ska kunna vara med. Och jag menar, hej, det är en fantastisk grej liksom. Husqvarna Folkets Park är ju lite speciellt, alltså väggarna inne där, de är ju prydda av affischer ifrån liksom hela 1900-talet, tidigt 1900-talet, det är helt... Det är mäktigt och nu sitter våran fans där också, så det är skitkul. Man kan känna väldigt tydligt att det inte är någon som är här varje dag, utan det här är ett rum som öppnas upp när en besökare utifrån kommer hit. Man kan nästan känna doften av vem det var som var här innan. Liksom. Tanken på om min affisch skulle sitta där om 100 år till, tänk om Folkets Park i Husqvarna finns kvar. Och så går man in där och kollar man på gammal affisch. Kapten Röd, 100-lappen, vad är det? Liksom, de lär inte ens ha valuta på den
Hallå, hallå. Tack så mycket. Ja. Det är så grymt. Det har varit så hela turnén verkligen. Att folk har kommit och bara, fan vad grym sak det ni gör på hundralappen. Alltså, det är helt annan sak än om det är en vanlig turné. Då kommer ju folk för att de gillar din musik eller de hör att det är det som händer i stan den här dagen och sådär. Men det blir en speciell sak när folk tycker att de också kommer och stödjer en sak. De tycker att det är en bra sak med det billiga biljettpriset och det känns som att det har nått ut bra. Att poängen med det är att det ska vara tillgängligt för folk som annars kanske inte har haft råd. Hundralappen har varit speciellt på det sättet att vi har varit så många. Och det har varit ett väldigt bra gäng och bra stämning. Och det har kommit mycket folk på alla gig. Känns liksom få förunnat. Och även i de små orterna så har det kommit mycket folk. Och det känns som det har varit någon magisk grej. Liksom. 5 minuter. Det handlar egentligen inte så mycket om vad det är. Man tar på sig, känns det som, det handlar mer om att det är någonting annat, någonting som inte är det man har på sig till vardag annars. Jag går ju ändå upp på scenen som, det är ju jag, det är Björn som går upp på scenen, men det är någon liten uppskruvad variant av mig själv som är kanske rörd. Jag vågar säga saker som jag kanske inte vågar säga riktigt annars. Så, ja, fan, scenkläder, det hjälper sjukt mycket. Alltså, exakt, annars så kör vi samma som igår. Kanske att beroende på hur folk att jag kommer fram och sjunger in och sådär. Men du vet inte. Men du lägger den lilla tusen. Annars är det väl inget konstigt. Det är samma som igår. Så bara mot kicken och just det, bra. Kör vi. Här hör jag bandet spela och det känns jävligt overkligt att jag ska stå och prata inför några tusen folk. Det känns väldigt, väldigt konstigt. Det är en sjukt stor skillnad mellan mig här just nu och om några sekunder upp på scenen. Över min döda, döda, över min döda kropp. Att jag skulle glömma, glömma, att jag skulle glömma bort. Över min döda, döda, över min döda kropp. Glömma bort alla bakom mig, kompis. Över min, jag vibrerar igen. Som mina vänner sen dag ett celebrerar med mig. Pam, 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 pam. Jag vibrerar igen. Som mina vänner sen dag ett celebrerar med mig. Pam, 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 pam. Ta massa bilder, ta massa bilder. Ta jättemånga bilder. Jag har jättemånga bilder. Hallå. Det blev väldigt laddigt. Jag måste bara säga tack. Tack själv. Jag går bara för att gråta. Nej, det är inget. Vad heter du? Matilda. Tack. Din. Den också. Wow, vad fett. Alltså, helt enkelt kort. Eller får jag ta ett kort? Det är samhället som delas upp i olika grupper där alla liksom ska hålla sig till sin grupp är också ett samhälle som jag tycker det finns en liksom väldigt negativ utveckling i det som jag tänker att okej, men jag då som har så bred lyssnarskara liksom längst ut på de olika politiska sidorna och högt och lågt i klass så lyssnar folk på min musik. Jag har svårt att förstå det själv men jag förstår att det är så. Om vi då styr upp en spelning som är så pass billig att den som har tunnast plånbok kan komma och den som har tjockast plånbok kan komma, då kommer de ha en upplevelse tillsammans. Det kanske är liksom i min sagovärld i huvudet som jag tänker att det är ett sånt fint möte, men det känns bara som att okej, men att gå på en spelning och stå och dansa och sjunga med och låta tillsammans, det måste ändå fungera som någon form av
shit liksom, som sätter ihop människor. Någon form av god, liksom, gött smörjmedel mellan människor. Allting var alltid en risk, en sån enorm minusrisk med underlöpen. Men det var värt det och vi ville verkligen så här, go out with a bang. Vi ville verkligen avsluta på hemmaplan på bästa tänkbara vis. Björn kände att trädgårdsföreningen har jag inte spelat på. Det är ändå en ganska stor park mitt i stan. Det är lika långt från alla håll, alla förorter och vart man bor så är det ändå i mitten av stan. Det går in 10 000 personer där. Det tänkte jag bara så här, fan kommer vi fylla det liksom? För att man vill hellre spela på en mindre full arena än en stor tom. Samtidigt som jag hade i bakhuvudet att det kommer nog bli utsålt där. Han hade hållit mig i loopen om att säga bara, jag har prällat Slottsskogsvallen också. Jag bara, fantastiskt. Han bara, så jag behöver lite din hjälp att du även övertalar Björn om att, och övertygar honom att det finns en chans. Bara, men Gillis hade preliminärbokat Slottsskogsvallen hela tiden utan att jag visste det. Liksom hoppades det och jag tänkte bara, ja du kan få hoppas det hur mycket du vill, det kommer inte bli det. Men går runt och hoppas det. Same Plate Music var väldigt viktigt för mig när det gäller att få ett sammanhang. Ordna en fredad zon runt mig, liksom ett lugnt vatten där jag kan simma i, jag och mina vänner.